Tjenare Noob, så välkomna till Teiban spelar. Idag så testar vi en ny bana som heter så mycket som Paris. Jag hade typ inte uppfattat att det kom ut en ny bana på Public Test Region. Här har vi det vackra Eiffelus Tornus alltså. Ça va bien. Det är Chemapel Tobias. Där slutar mina franska kunskaper. Jag hade tyska i gymnasiet. Hade man det i högstadiet redan också? Inte säker faktiskt. Men jag lärde mig. Jag kan förstå sakta tyska. Jag kan prata sakta tyska. Men när jag är i Tyskland, när kommer en tysk fram till mig och de säger Scheisse. Och jag bara Scheisse. Det betyder bajsa. Det är några roliga ordet. Det är någonting med tyska lärare. Alltså, vi hade en tyska lärare i gymnasiet som var en riktig bitter banan. Just det, exakt. Ja, nu vet ni vad. Men jag hade ju typ, jo, jag hade ju några i högstadiet också. Hon var också askonstig. Kan det vara någonting genomgående med att tyskar är bara dåliga lärare eller någonting? Hur som helst, nu ska vi fokusera på den här banan. Jag tog aldrig franska, de som gjorde det tyckte jag var lite konstiga. Vi har fått en ny bana, den heter Paris. Gissa vars man är i? Jo, man är i Paris. Det finns en liten affär här. Då tänkte jag bara få beställa 1 kilo mjöl, tack. Då får du! Kryddgrädd! Pentron! Då får du, okej, nej. Om inte nu någon har sett den så fattar de ingenting. Det är en 2 capture point bana. Det finns en point där och en där borta, precis som ni såg över pianot, där man kan spela. Jag ska försöka joina någon bra match och se om det är någon som kan spela lite piano på den. Här spanar de som attackerar. De springer här. Kolla hur fin den här banan eller vägen är. Alltså man blir ju sugen på att åka hit och ta en liten dejtkväll bara. Får jag be om någonting? Jo, jag tänkte ha 1 kilo mjöl. Då får du! Bröd! Mer bröd och vin! Kolla, det här är inte bra. Det är ett barnspel. Det har en massa vin här. Alltså, shit, jag börjar bli lite full. Ja, den här banan är otroligt fin. Ni kommer ju få se mer av den. Jag tänkte vi hoppar in i lite QP. Quick play. Inte en Burger King-burgare. För jag gillar inte Burger King så mycket. För de har alltid saltgurka på sina äckliga burgare. Jag fattar inte folk som tycker det är gott. Då... Åh! Så är vi välkomna till Paris med mig, Tapesy Boy. Ja, Tapesan! Du, ska du verkligen spela Overwatch ikväll igen? Alltså, du spelade ju igår. Det är också intressant för er kanske som inte har stenkoll är också att Armorn har fått en liten nerf. Jag vet inte exakt vad det är, men det har gjort att folk som armorade gubbar kommer dö lite snabbare, och det tycker jag är ganska skönt, för att alltså Hammond eller Wrecking Ball, han dör ju typ aldrig. Alltså han är sjukt OP. Han både kan få sköld och armor. Det känns som att man bara skjuter och skjuter och skjuter och han vägrar dö liksom. Här har vi det fina piano. Yo, listen guys, listen. No. Kolla, det är en Roomba, fast den klipper... Nej, jag förstår den! Det var en Roomba som klippte... häckar istället, alltså. Can't hold a note, can't carry a tune. Okej, då kör vi alltså. Nu ska vi försöka försvara på Paris. Jag har spelat en match precis innan jag checkade middag. Jag lagade faktiskt hemma och gjort pizza idag. Jag vet, det är onyttigt, men det var fett gott. Jag har faktiskt varit och tränat redan, så... kände att jag kunde väga upp den. Finns det något godare än hemmagjord pizza? Nej, jo, det är... En vanlig köpespizza kan också vara väldigt bra. Tycker jag. Uh-oh. Aj då. Jag feting dogade. Det är ju så sjukt att både lyxpizza kan vara gott och enkelpizza och hemmagjord pizza. Varför pratar jag bara om pizza när jag precis äter pizza? Jag är asmätt också. Alltså, nu är det säkert någon som sitter där framför datorn. Fan, jag var inte hungrig, men nu när Teivan började snacka om mat så är jag fett hungrig alltså. Vad skulle du göra hemmagjord pizza? Ja, det är därför ni kan använda min hemmagjorda lagade pizzakod. Teivan lagar mat. Nej, fast det hade varit kul. Sponsrad av
pizza kingen. Hade ju faktiskt kunna vara min dröm. Oh shit. Pommes frites. Hello. I need heal. Ja, här ute på den här typ liksom gården här. Kommer det bli mycket fight eller? Eller vars kommer liksom folk hålla? Det känns ju inte som att det blir en till Lunar Colony Horizon. Lunar Colony alltså. För det känns lite svårt att försvara. Det kommer bli spännande att se. För det kommer bli spännande att se. Nej! Varför fick jag ingen heals? Kommer bli spännande att se sen hur den blir i competitive. Det är det jag känner mig taggad på. Alltså. Otur där att jag inte såg den. Ska vi verkligen försvara i 5 minuter till? Alltså? Ja. Kanske får throw efter ett tag så att det, inte den här videon blir jättelång. Det är bara en... Gör mig i battle där. Jag kommer att hjälpa dig. Oj. Woo! Paris, monsieur, finns det någon fransk karaktär i Overwatch? Det måste det ju komma. Jo, Widowmaker är i fransk för tusan. Allez oui, allez bon. Waka oui, waka bon. Kan bobbar skjuta varandra resten? Ja, det måste de ju kunna. Åh! Oh. Wow! Va? Va? Oh. Jamen! Gud vad jag fidar alltså. Aj, aj, aj. Ashley Persley alltså. Juice. The juice. Vet ni vem det var? Jo, det var O.J. Simpson. Jag rekommenderar starkt att kolla på... Dels kan ni kolla på spelfilmsversionen av det. Uh-oh, nu håller vi på att förlora. Av... Med Cuba Gooding Jr. Och ni kan kolla på den. Typ... Ah! 11... Nej, vad är det? 7 långdelar dokumentären. Så om som är liksom från olika rättegångar och sånt där också. Otroligt intressant. Om O.J. Simpson. Hopp, då förlorar vi på den här då alltså. Det var inte bra. Nej! Aj, aj, aj. Hörrni, det där var testet av nya bannamn Paris. Och jag hoppas att ni tycker den verkar fet. Jag tycker den verkar ascool. Det jag däremot ska lämna er med, det är ett klipp från en YouTube-video där någon faktiskt kan spela på det här fina pianot som är på banan. Det är inte jag. Det kan inte jag. Men jag hoppas att ni kommer bli imponerade av det. Eller vi gör så här, vi kollar på det tillsammans istället. Det där är ju, aha. Alltså, vad sjuka folk är. Det är synd att den där laserstrålen är där i vägen. Det där var väl Fyrelis eller vad den heter. Så var det aha innan, alltså det är helt sjukt. Nu spelar de i stämmor. Oh my god, mitt mind är helt blown att de kan göra det här på ett spel. Alltså okej, okay, ja, det finns jättesjuka grejer, men det är bara så här, det är ett fungerande piano. Ja, alltså det är helt fascinerande. Om ni vill kolla hela den här videon så lämnar jag den i beskrivningen och så hoppas jag att ni har en fantastisk dag. Och så kära till Carmen som har gjort ett grymt jobb garanterat med att klippa den här videon. Ha det så bra och så ses vi i nästa video.